Hej, välkommen till en ny video. Är du också ett vattenrutschbanefan? Och alltid på jakt efter de högsta och snabbaste rutschbanorna. Vattenparker runt om i världen arbetar ständigt med att bygga de mest galna och otroliga vattenrutschbanorna. Men varning, vattenrutschbanor i den här videon är inte för den med svagt hjärta. Idag ska vi visa dig de 20 läskigaste och farligaste vattenrutschkanorna någonsin. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Kookiri Body Plunge är en skrämmande vattenrutschbana som ligger i Universal's Volcano Bay, vattenpark i Florida. Denna attraktion är utformad att ge besökaren en oöverträffad adrenalinkick och är definitivt inte för det med svagt hjärta. Kookiri Body Plunge är mycket brant och erbjuder ett fritt fall från en höjd av 38 meter. Besökarna placeras i en liten kapsel och står på en trappa högst upp i rutschkanan. Sedan öppnas plötsligt en lucka och du störtar ner i en svindlande hastighet. Nedstigningen varar bara några sekunder, men det känns som en evighet när man susar i en hastighet av 70 km i timmen. Det som gör den här vattenrutschbanan extra läskig är att du inte vet vad som händer. Du kommer att falla från en enorm höjd utan att veta exakt vad som kommer att hända. Bristen på kontroll kan vara ganska skrämmande, särskilt om du har höjdskräck. Dessutom finns det ingen sätt att stanna eller sakta ner, så du är helt utlämnad till nedstigningen. Trots att det är en otrolig upplevelse är det viktigt att veta att Kookiri Body Plunge inte är helt riskfri. Nedstigningen är extremt brant och snabb och kan vara farlig för personer med hjärt- eller ryggproblem, högt blodtryck eller andra hälsotillstånd. Nummer 19. Cannonball Falls, som ligger i Sliver Dollar City i Missouri och är inte för den med svagt hjärta. Har du någonsin velat känna dig som en kanonkula som flyger genom luften? Cannonball Falls kan ge dig en känsla eftersom den lever upp till sitt namn. Denna snabba adrenalinpumpande åktur börjar med ett nästan vertikalt fall som får ditt hjärta att slå snabbare. Därefter flyger du genom svängarna som en mänsklig kanonkula innan du slutligen landar i poolen. En av de mest spännande aspekterna av Cannonball Falls är känslan av viktlöshet som du får när du svävar genom luften. Det är som att flyga, men precis när du tror att åkturen är över kastas du plötsligt ner i en kall vattenpool. Den kommer att få dig att ifrågasätta alla val du har gjort i livet. Skulle du våga på den här åkturen? Låt mig veta det i kommentaren. Nummer 18. Nära White Road Hike på Hawaii finns en hemlig vattenrutschkana som du definitivt måste besöka. Denna åktur är för våghalsar som tar på sig en vild resa över en naturlig vattenrutschkana som kommer att lämna dig andlös. White Road Hike ligger på Big Island i Hawaii och är en populär attraktion för adrenaline junkies som letar efter sin nästa fix. Turen börjar med en vandring över en brant och stenig stig som leder till en lång naturlig vattenrutschkana som börjar långsamt men snabbt ökar i hastighet. När du åker ner i hög hastighet är du omgiven av tropisk vegetation och vackra vyer över Waipio Valley. Åkturen är full av svängar, vridningar och fall som får dig att skrika av spänning eller rädsla. Och när du äntligen når slutet av åkturen belönas du med ett uppfriskande dopp i en naturlig pool. Men varning, den här åkturen är inte för den med svagt hjärta. Det är en utmanande vandring att nå vattenrutschbanan och själva åkturen kan vara väldigt intensiv. Men om du vågar packa dina badkläder, ta på dig vandringsskorna och gör dig redo för ditt livs åktur. Wow, vad häftigt! Nummer 17. King Cobra vattenrutschbanan i Six Flags Hurricane Harbor i Jackson, New Jersey ser ganska skrämmande ut. Om du är ett fan av ormar kan detta vara vattenrutschbanan för dig. King Cobra är nästan 16 meter hög och har en längd på mer än 79 meter med en intensiv åktur med flera vridningar och branta svängar. Det som gör King Cobras vattenrutschbana skrämmande för vissa är att det nästan vertikala fallet i hastigheter går upp till 51 km per timme. Dessutom ser vattenrutschbanans design ut som en riktig kungkobra med öppen mun och huggtänder, vilket kan göra denna attraktion otroligt skrämmande om du frågar mig. Nummer 16. Vattenrutschkanan Verrückt som ligger i Schlitterbahn Vatterpark i Kansas City ansågs vara skrämmande och farlig på grund av sin extrema höjd och designfel. Denna vattenrutschbana är så galen att dess namn betyder galen på tyska och den lever upp till sitt namn. Med en höjd på 51 meter har vattenrutschbanan Verrückt Guinness världsrekord som den högsta i världen. Denna vattenrutschbana sträcker sig över fantastiska 75 meter med ett första fall som är otroligt skrämmande. Det känns som om man faller ner i ingenting. Sedan drivs du upp till en andra kulle som är nästan lika hög som den första
innan du kastar dig ner i ett sista dyk. Verrugt blev känd som den farligaste vattenrutschbanan i hela världen efter en tragisk olycka där en 10-årig pojke miste livet. Utredning avslöjde konstruktions- och säkerhetsproblem som hade förbisetts. Vattenrutschbanan stängdes omedelbart och monterades slutligen 2018. Wow! Nummer 15. Cannonball Loop finns inte längre, men ses och som en av de mest vansinniga vattenrutschbanor som någonsin byggts. Det var en dåligt designad vattenrutschbana som föreslogs på 1980-talet. Cannonball Loop var aktiv från 1978 till 1996 och var belägen i Action Park i New Jersey. Parkens historia var mycket mörk eftersom den var känd för flera farliga osäkra attraktioner, inklusive Cannonball Loop. Men den hade också en farlig vågbassäng och en farlig alpinrutschkana. Cannonball Loop var dock den farligaste attraktionen i parken och var bara öppen under en kort period. Den stängde snabbt på grund av säkerhetsproblem. Cannonball Loop var så skrämmande att anställda enligt uppgift erbjöds $100 för att testa den. Åkarna åkte in i en vertikal loop och utsattes för upp till 34 G-krafter, vilket ledde till många skador och även blåmärken. Nummer 14. Fort Rapids är en inomhusvattenpark i Columbus, Ohio. Parken har utvecklats med en mängd olika vattenattraktioner för gäster i alla åldrar, inklusive vattenrutschbanor, en vågpool, en lazy river och en interaktiv vattenlekplats. Men en av vattenrutschkanorna sägs vara riktigt läskigt. Från det ögonblick du anländer till vattenrutschbanan kommer du att ge dig på ett äventyr som kommer att få dig att tappa andan. Och precis när du tror att åkturen är över kastas du ner i en uppfriskande pool. En av de bästa sakerna med Fort Rapids vattenrutschbana är att det inte bara är en attraktion. Det finns flera rutschkanor att välja mellan, var och en med sina egna unika vändningar. Men den här vattenrutschkanan är inte det läskigaste vi hittar på Fort Rapids. Denna vattenpark påstås ha haft ett problem med kackelackor. Så mycket så att Columbus-polisen beordrade vattenparken att stänga ner. Wow, vad äckligt! Nummer 13. L2-vattenrutschbanan som ligger i vattenparken Wet n Wild i Gold Coast, Australien, är inte en vanlig vattenrutschbana eftersom den inte har bara en utan två vertikala slingor. Även det modigaste kommer att cirka när du åker in i vattenrutschkanan. Och det är inte bara looperna som gör L2-vattenrutschbanan så spännande, det är också längden. Vattenrutschbanan mäter hela 142 meter från början till slut, vilket ger åkarna en adrenalinpumpande upplevelse från början till slut. Tack vare looparna kommer du att åka upp och ner två gånger i hög hastighet. När du åker ner upplever du en kraft på 2,5 G, mer än vad en Formel 1-förare känner i en skarp sväng. Men vänta, det blir mycket bättre, eller värre beroende på ditt perspektiv. Efter din pulshöjande resa genom looparna kommer du att kastas ut i en brant nedförsbacke som skickar dig i rasande fart mot en enorm plaskpool. Wow! Nummer 12. I den amerikanska delstaten Texas hittar du vattenparken BSR Cable Park, där en spektakulär vattenrutschkana som heter Royal Flush väntar på dig. Denna attraktion byggdes i april 2015 och ligger i Waco. För bara $15 kan du njuta av denna galna vattenrutschbana hela dagen lång. Men det här är ingen vanlig rutschkana. Royal Flush skjuter upp dig i luften och ger dig en enorm adrenalinkick. Ibland kan du bli skjuten upp till 9 meter högt i luften innan du slutligen landar i det varma vattnet. Vattenparken erbjuder också olika andra aktiviteter. Så om du älskar äventyr och är på semester i Texas är detta definitivt värt ett besök. Du måste dock vara äldre än 6 år och det är faktiskt obligatoriskt att ta på sig flytväst innan du åker ner för denna vattenrutschkana. Den 16 juni 2015 lades en YouTube-video som visar hur fantastisk denna vattenrutschkana är. Kolla på den här! Nummer 11. The Leap of Faith är en spännande vattenrutschkana som ligger i Atlantis Paradise Island Resort på Bahamas. Parken har ett vidsträckt vattenlandskap på 150 hektar med olika boenden byggda runt Aquaventure. Leap of Faith erbjuder en nästan vertikal nedstigning från toppen av det ikoniska Maya-templet. Du glider ner från en höjd av 18 meter genom en akryltunnel och passerar en pool full av hajar. Vissa hajar simmar bara några centimeter från dig, men du kan vara säker på att du är trygg i tunneln som du glider igenom.
Instruktörerna ville ge dig en unik och spännande upplevelse vid denna vattenrutschbana. Eftersom du åker ner i en avsevärd hastighet märker du inte hajarna så mycket, men det är definitivt där. Om du tycker att detta är för läskigt finns det en annan vattenrutschkana där du också kan glida förbi hajar. Serpent Slide är en 5 våningar hög vattenrutschbana där du glider genom en mörk tunnel som ligger i hjärtat av Maya-templet med en avsevärd hastighet. Så småningom kommer du ut i en klar akryltunnel där du lugnt kan njuta av hajarna omkring dig. Om du har tur kan du till och med få en skymt av en gigantisk manta eller en ljusstark barracuda när du susar förbi i svindlande hastigheter. Wow! Nummer 10. Vattenrutschbanan Summit Plummet ligger på Walt Disney World Resort i Florida och är en av de mest skrämmande vattenrutschbanorna i hela världen. Attraktionen är faktiskt känd för sin enorma höjd och branta nedförsbacke, vilket gör den till en utmaning även för de mest erfarna våghalsarna. Summit Plummet är svindlande 36 meter hög, vilket motsvarar en 12-våningsbyggnad. Den har en lutning på över 90 grader och en hastighet på över 100 km i timmen, vilket gör den till parkens brantaste och snabbaste vattenrutschkana. Det känns som ett fritt fall med hjärtat i halsgropen när man susar ner i en otrolig fart. Vattenrutschbanor är inte bara brant och snabb, den har heller inga svängar eller bromsar, vilket gör nedfärden ännu mer skrämmande. Detta kan ge en enorm adrenalinkick men kan också vara ganska skrämmande för personer med höjdskräck eller klaustrofobi. Trots att det är en otroligt spännande upplevelse är det viktigt att veta att vattenrutschbanan Summit Plummet inte är helt riskfri. Den är endast tillgänglig för personer som är minst 122 cm lång och strikta säkerhetsföreskrifter gäller inklusive bara hjälm. Nummer 9. Black Hole är en vattenrutschkana som i hög hastighet skjuter dig genom luften eller vattnet med ändlösa kurvor. Det låter kanske som en otrolig upplevelse, men är du villig att göra det i becksvart mörker? Den här vattenrutschbanan är inte för den med svagt hjärta, men om du är en våghals som vill ha en adrenalinkick kan det här vara något för dig. Vattenrutschbanan Black Hole ligger i Wet n Wild Orlando, en förstklassig vattenpark i Florida. Vattenrutschbanan i sig är en unik och vilt åktur jämfört med andra vattenrutschbanor eftersom den äger rum i ett kolsvart rör. Den har flera vridningar och vändningar som får det att kännas som man befinner sig i en virvel. Det finns en god chans att du kommer att skrika av spänning när du glider ner i hög hastighet. Känner du rusningen av vind och vatten medan du tävlar mot ljuset i slutet av tunneln. Wow, vad häftigt! Nummer 8. Vattenparken Reda är en stor inomhusvattenpark som ligger i staden Reda i Polen. Parken öppnade sina dörrar i juli 2016 och har under årens lopp lagt till flera vattenrutschbanor som du definitivt måste prova. Parkens mest kända vattenrutschbana är Aquaspinner, den första roterande vattenrutschbanan i hela Europa. Under våren 2018 öppnades denna helt nya vattenrutschbana på vattenparken Chimelong i Guangzhou, Kina. Men nu behöver du inte resa så långt för att prova den. Förutom Aquaspinner har parken även Shark Slide, en vattenrutschbana som slutar i en genomskinlig tunnel där du omges av riktiga svartspetshajar. För de som tycker att detta är för läskigt kan du faktiskt åka på en vågpool eller lazy river som går runt hela vattenparken och till och med en 7,2 meters djup dykpool med transparent fönster där du kan se hajar medan du simmar. Parken erbjuder också många andra attraktioner inklusive ett stort barnområde med grunt vatten och duschkanor för det minsta. Det finns också flera matställen och butiker i parken så du enkelt kan spendera hela dagen där. Wow! Nummer 7. På den malaysiska ön Penang hittar du Escape Theme Park där du kan hitta världens längsta vattenrutschkana. Rutschkanan börjar på en höjd av 70 meter och är hela 1140 meter lång. Den öppnades i september 2019 och är officiellt listad i Guinness rekordbok. Under åkturen kan du njuta av regnskogen runt omkring dig och hela åkturen bara mellan 3 och 4 minuter. Enligt vattenparkens vd var avsikten inte att slå rekordet, men de är mycket nöjda med det. I själva verket var tanken att skapa en vattenrutschbana som varade i några minuter eftersom de flesta vattenrutschbanor tar slut så snabbt. Att bygga vattenrutschbanan i regnskogen var en utmaning. Men utvecklarna ville bevara naturen. Därför installerades allt manuellt under 8 månader utan användning av stora maskiner. Parken ville försäkra sig om att vattenrutschbanan smälte in i miljön och inte skadade regnskogen. Den här vattenrutschbanan erbjuder en unik upplevelse som du inte kan hitta någonstans i världen.
Det är en kombination av en adrenalinkick och en vacker naturmiljö. Det är tydligt att Escape Theme Park har lyckats med en otrolig bedrift i och med byggandet av denna vattenrutschkana, och det är nu en av de mest populära destinationerna för vattenentusiaster från hela världen. Nummer 6. En vattenrutschkana som inte får saknas på denna lista är Aqualoop. Det finns cirka 20 Aqualoop-installationer över hela världen, varav några ligger i Mexiko, Tyskland, Indien och USA. Det är en slående vattenrutschbana där du kliver in i en kapsel och efter några sekunder försvinner golvet under dina fötter och du åker nästan vertikalt ner i en otrolig hastighet. Målet är att åka igenom den nästan vertikala loopen, men det händer inte alltid att man gör det och fastnar. Det kan vara ganska skrämmande om man inte är medveten om det. Lyckligtvis finns det en nödlucka, vattenrutschbana, så att du kan ta dig ut. Men den här vattenrutschbanan är inte lämplig för personer med klaustrofobi. Hela åkturen varar vanligtvis bara 7 sekunder och den maximala hastigheten du kan nå är hela 60 km per timme. Så det är ganska intensivt. Skulle du våga prova den här otroligt läskiga vattenrutschbanan? Låt mig veta vad ni tycker i kommentarerna. Nummer 5. Master Blaster Slide på Schlitterbahn Vattenpark i Kansas City, Missouri är en dröm som går i uppfyllelse för adrenalinjunkies. Master Blaster är en unik vattenrutschkana som tar dig med på en spännande resa genom en serie fall och svängar. Det som gör denna vattenrutschkana speciell är att du drivs uppåt av kraftfulla vattenstrålar, vilket ger en unik upplevelse. Vattenrutschbanan börjar med en pulshöjande klättring upp till toppen av tornet. Den första droppen skickar dig genom flera vridningar och svängar innan du når den första uppförsbacken. Det är här Master Blasters verkliga kraft kommer till liv. Kraftfulla vattenstrålar driver dig uppåt i hastigheter upp till 38 km i timmen. Efter en serie vridningar och vändningar drivs du uppåt igen för ännu mer spänning. Skulle du vilja åka den här? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 4. Som namnet antyder är nästa vattenrutschbana på den här listan känd som Insano. Och det med rätta, eftersom det är en av de mest skrämmande vattenrutschbanorna i hela världen. Vattenrutschbanan finns på Beach Park, en brasiliansk vattenpark och resort i kommunen Aquiraz, söder om Fortaleza. Insano byggdes 1989 och har fortfarande Guinness rekordbok som världens snabbaste vattenrutschbana med en topphastighet på 105 km i timmen. När man kommer fram till den 41 meter höga vattenrutschbanan har man en otrolig utsikt över parken. Åkturen nedför tar bara 5 sekunder. Och nedfärden måste du se till att hålla händerna bakom huvudet med benen korsade. Detta säkerställer att du håller dig på plats och åker ner på ett säkert sätt. Insano är inget för den med svagt hjärta, men om du är ute efter en intensiv upplevelse är det här vattenrutschbanan för dig. Men varning, den här attraktionen är inte för alla. Endast de som verkligen är villiga att tänja på sina gränser kommer att anta denna utmaning. Beach Park är också ett utmärkt ställe att njuta av andra vattenattraktioner som Lazy Rivers. Är du intresserad? Nummer 3. I den charmiga tyska staden Erding ligger det näst största termalbadskomplexet i Europa med en av de mest intensiva vattenrutschkanorna, Extreme Facer. Med en höjd på 19 meter har denna spännande vattenrutschbana en imponerande topphastighet på 72 km per timme. Men vattenrutschbanans höga hastighet orsakade enligt uppgift obehag i känsliga områden för vissa besökare, vilket ledde till ett beslut 2012 att göra rutschbanan exklusiv för manliga besökare. Den första halvan av åkturen sker i fullständigt mörker, vilket gör adrenalinkicken ännu större för de som är modiga nog att prova. Men oroa dig inte, om Extreme Facer verkar lite för skrämmande erbjuder anläggningen en rad andra vattenattraktioner som termisk uppvärmda pooler, bastur och till och med en VR-rutschkana där du kan sätta på ditt virtual reality headset. Wow! Nummer 2. The Shark Tank, som denna pool kallas, ligger på Golden Nugget Hotel and Casino i Las Vegas och kostade cirka 30 miljoner dollar att bygga. Detta vackra akvarium är fyllt med alla typer av havsdjur och fiskar inklusive hajar. När du går upp till tredje våningen kan du glida tillbaka ner i poolen genom en vattenrutschkana. Det som gör denna attraktion riktigt läskig är att rutschkanan går direkt genom akvariet där hajarna simmar omkring dig. Själva poolen är omgiven av barer, restauranger, bubbelpooler och solstolar där du kan koppla av. Det finns också flera vattenfall som du kan stå under. Och på sidan av poolen finns det flera kasinobord tillgängliga för vuxna. Shark Tank är helt gratis för hotellets gäster.
Men om du inte bor på hotellet och ändå vill ta ett dopp i poolen och prova vattenrutschkanan kostar det cirka $25. Shark Tank är en unik och hisnande upplevelse för alla som besöker Las Vegas. Upplev spänningen i att simma med hajar samtidigt som du är omgiven av vackra havsdjur och njut av bekvämligheten och lyxen på detta vackra hotell och även kasino. Nummer 1. Kilimanjaro är inget för svaga hjärtan eftersom denna vattenrutschkana är den högsta i världen. Namnet på denna vattenrutschbana är inspirerat av berget Kilimanjaro i Tanzania. Du hittar vattenrutschbanan på Aldeia das Águas Park Resort 85 km nordväst om Rio de Janeiro i Brasilien. Kilimanjaro öppnades 2002 och har sedan dess lockat miljontals spänningssökare. Men varning, Kilimanjaro är inte för alla. Ett av tre personer som vågar klättra upp till toppen av rutschkanan åker ner igen innan det tar steget. Vattenrutschbanan har en fantastisk höjd på 49,9 meter och topphastigheten du kan nå är otroliga, 95 km per timme. Kombinationen av fart och höjd är tillräckligt för att få dig att pira i ryggraden på vem som helst. Trots rädslan är Aldeia das Águas Park Resort fullpackad med andra attraktioner som underhåller hela familjen. Besökarna kan njuta av en vågbassäng, flera simbassänger och andra vattenrutschbanor. Kilimanjaro är dock fortfarande parkens huvudattraktion och är sannolikt anledningen till att många besökare reser till parken från hela världen. Vilken är din favoritvattenrutschbana? Låt mig veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.